Alla pratar om livslångt lärande. För oss på Mälardalens högskola är en integrerad del i verksamheten. Mälardalens högskola är Sveriges största högskola. Den 1 januari 2022 blir vi universitet. Här studerar 16 000 elever eller studenter till fysioterapeut, sjuksköterska, lärare, datavetare, ekonom eller ingenjör. Hela högskolan är uppbyggd på nära samverkan med näringslivet. Vi har starka forskningsmiljöer inom inbyggda system, artificiell intelligens, energi- och miljöteknik och smart produktion. Det här livslånga lärandet, kompetensutveckling, varför är det så viktigt, det som alla pratar om? Jo, det är, vi står inför en snabb teknikutveckling nu med artificiell intelligens, digitalisering. Så att alla inblandade parter, från EU-nivå till stat och regering, regioner, kommuner, inser det vikten med att satsa på livslånga lärandet. Varför gör man det? Jo, stärka Sveriges konkurrenskraft förstås och Europas konkurrenskraft i en globaliserad värld. Varför ska man som individ och arbetsgivare satsa på livslånga lärandet, kompetensutveckling? Jo, det skapar nya karriärmöjligheter på jobbet eller på ett nytt jobb. Men det är också ju möjlighet att behålla jobbet. Vem är det då som ansvarar för att individen blir kompetensutvecklad? Jo, det är ju delat ansvar mellan arbetsgivare och anställd. Den anställde måste ju se till att ha den kompetensen som är nödvändig för att klara den här snabba teknikutvecklingen. Vi på MDO har ju en lång erfarenhet av att ge onlinekurser för yrkesverksamma för att ge den här kompetensutvecklingen och livslånga lärandet. Och det har vi gjort i samarbete med industri, typ ABB, Ericsson, Volvo. Ett av Mälardalens högskolas största fokusområden är teknik. Där har vi ett brett utbud av kurser. De är utvecklade online för industrin och av industrin så att vi ska vara säkra på att vi möter deras behov. Vi har de här kurserna inom artificiell intelligens, inbyggda system, energi- och miljöteknik, smart produktion och innovationsteknik. Kurserna för yrkesexamma på Mälardalens högskola, hur fungerar de då för dig som vill kompetensutveckla dig? Jo, våra kurser är helt online. Och för de som bor och jobbar i Sverige så är de ju helt gratis. Det är vanliga högskolekurser som ger högskolepoäng. Typiskt mellan 2 och 7,5 högskolepoäng som motsvarar ungefär 60-200 timmars studier. Kurserna ges ju då på halvfart eller kvartsfart så att man har möjlighet att ha ett heltidsjobb samtidigt som man går våra kurser. Och lärarna i våra kurser är ju erfarna lärare, många fall forskare inom sitt område. I och med att det är högskolekurser så måste man ju uppfylla vissa meritkrav som kan vara ganska tuffa för vissa avancerade kurser. Men har du inte högskoleutbildning så att du uppfyller de formella meriterna så finns det möjlighet att få din reella kompetens validerad. Det betyder att du kanske har kunskaper som motsvarar de formella kraven som vi ställer. Du har lärt dig på jobbet eller något sånt där. Så att även om kraven verkar tuffa så kan du alltid få din reella kompetens validerad. Vill du inte gå en högskolekurs så har vi även öppna lärresurser. Typ MOOCar, Massive Open Online Courses, som är helt online. Fri fart, fri start, du kan ta dem när du vill, ingen anmälan krävs. Och vi har även fria seminarier, öppna seminarier som ligger öppna på vår hemsida. En spännande sak som händer i industrin just nu, det är elektrifieringen av fordon. Här finns en jättespännande etablering som Västerås och Skellefteå har tillsammans i Northvolt. Där utvecklingen är lokaliserad till Västerås och produktionen till Skellefteå. Vi har etablerat ett samarbete med Campus Skellefteå för att hjälpa till att kompetensförsörja och utveckla nyanställda på Northvolt och vidareutbilda dem. Och vi har likadan labbutrustning i Skellefteå som vi har på Mälardalens högskola. Det här gör att det finns fantastiska förutsättningar att bygga ett långsiktigt och hållbart samarbete.